hade i alla fall tur med den. Ja, vi ser det så. För femte året i rad så genomfördes maskinnostalgin på torget utanför Arbetets museum i Norrköping. Till torget kom arbetslivsmuseer från olika platser i Sverige för att visa upp sina verksamheter. Det är alltid sista lördagen i september och vanligtvis så har solen värmt oss, men i år så bräkte regnet ner. Men det var inga sura miner bland utställarna och besökarna, de trivdes. Vi fick se en härlig blandning av duktiga hantverkare, mystiska maskiner och människor som kan ta hand om och demonstrera rolig teknik. Som har några år på nacken men som är förbaskat kul att se. Det var ingen stimulans.
fundera så ska du ta bort det lite sådär för att snygga till det. Men det gör vi sen. Ska den ligga här så får den ligga till den blir helt torr. Och när den har blivit helt torr då tar jag och använder den lilla kniven jag har här, den där och justerar upp eller hur den där problemet. Den måste repareras lite grann. Nej, vi fixar alltid, du vet.